Är allihopa, Joel här. Ska jag bara visa. Ja, idag var jag på ICA Supermarket här på hörnet. Då köpte jag de här två. Så här ser det ut. Juleskum. Har redan börjat säljas nu. Ja. Nu har jag redan börjat med juleskum. Skumtomtar och skumhjärtan med choklad. Så här ser det ut. Mm. Så nu börjar julen. Ja. Så julen är tidig i år. Ja. Mm. Så här ser det ut. Skumtomtar. Så ser man tomtarna där. Ni ser väl? Ja. De goda skumtomtarna. Ja. Det är originalet. Ja. Cloettas juleskum original. Så är det då. Cloettas juleskum originalet. Doppat i vaniljskum. Med chokladöverdrag. Mm. Så här ser du. Mm. Ni ser väl jätten. De här chokladskumjätten här. Det är vaniljskum då. Mm. Så ser det ut. Mm. Ja. Så de här köpte jag idag. De här två köpte jag idag. Mm. Så här ser det ut. Skumtomtar och vaniljskumhjärtan med choklad. Alltså chokladskumhjärtan. Ja. Så det var någon jag köpte idag. Ja, hoppas ni tycker om videon. Fortsätt prenumerera på mig. Like och så. Ja, nu får det så bra. Hej då!